det är just de där kontrasterna i livet. Du måste ha lite stök och lite otrygghet ibland också för att sova gott på nätterna. It's got to be nature at its finest. Rivers that we walk along, lakes, forest areas. Doesn't have to be alpine, but you know, some elevation. Yeah, we found all this here. I contacted Niklas, whom I know from the Yukon because he participated in the race. And initially we talked also about Kungsleden as an option, but he said, well, listen, there's Överkalix, you should check it out. And he explained a little bit more, and within a few days the decision was made to come here for a trip. Everything went from there. Vi sålde ju då in Överkalix liksom, att vi har så pass fantastisk natur här uppe. Och sa att ja, men kom hit och kolla på hur det ser ut. Och vi började sitta och titta på kartor bland annat. Så på den vägen är det. Yukon Arctic Ultra är ju ett ultramaraton som marknadsförs som det hårdaste och tuffaste ultramaratonet i världen. Tillsammans med min kompis David som också var med så var vi de två första svenskarna som någonsin genomförde Yukon Arctic Ultra 70 mil loppet. Jag hade ju gjort en del långa skidturer innan av lite olika karaktär. Skida genom hela Norge från nord till syd. Jag skida genom svenska fjällkedjan på 29 dagar. Och här fick man liksom ett färdigserverat koncept. På ett sätt och vis. Ta det här ifrån och dit, upptäcka ett nytt land. Få ändå en rejäl utmaning där man får liksom kombinera möjligheten att säga okej, okay, klarar jag av att vara ute i de här temperaturerna och ändå röra mig hyfsat fort då, genom naturen. We don't have just super athletes here. We have people who have busy work lives, family lives, so they don't get to train all that much. But they may be mentally very strong. And that gets them through. I've seen super athletes in the Yukon who you thought, well, they're just gonna, you know, from A to B in no time. And second night, they started struggling with gear issues. Something wasn't right. They couldn't get the stove to work, or they misjudged something, and then you're out. Some people say it's up to 70% of his mental strength. And then you need to have your outdoor skills. You need to be able to repair your stove if it breaks. Know what works when it comes to a sleeping system and many other little bits and pieces that you normally, when you run an ultra in 100 miles or even longer in a desert or something like this, you don't need those skills. The way that our races are organized, you need those skills. And that can make a big difference. I started organizing these races just out of a coincidence, really, almost 20 years ago now. And it stuck with me because I think it's very rewarding. You see people struggling maybe, but overcoming the struggles and reaching the finish. In the Yukon, I mean, one of the stories that I will never forget is actually one guy, he came, I believe, three times before he finished. That was super rewarding to see him. And then he went an even further challenge. Everyone's like, oh my God, you should now stay home. You've achieved something. Don't try it again. And I think he failed again twice before he finished it.
Jag tror att de här två loppen faktiskt kommer att kunna komplettera varandra på ett bra sätt. Lapland Arctic Ultra kommer att dels ligga lite senare på året. Det kommer inte alls att vara lika kallt som i Yukon. Där är det ju 40-50 grader kallt bitvis. Här i mars 20 grader kanske. Samtidigt så är ju terrängen betydligt mer kuperad, vilket gör att det kommer att bli fysiskt krävande. Det tror jag kommer att vara en stor utmaning för många. Vi har kyla, vi har norrsken, det är berg. Snön hänger över träden och bekläder dem, så det är som att färdas genom ett sagolandskap. Så det känns som att vi kommer att kunna bjuda på väldigt fina vyer. We have more variation of terrain here. In the Yukon, for example, the first 40 kilometers is on the rivers. And so that doesn't happen here, which I think is a good thing. Det finns tre discipliner. Man kan gå på fötterna eller ibland också snöskor. Man kan skida och man kan cykla fatbike. Till största delen kommer de att färdas på vinterleder, alltså det vi kallar då skoterleder här uppe. Man siktar på att få ihop mellan 50 och 60 mil. Robert har ju som inställning ju längre desto bättre. Och loppet i Kanada, den längsta distansen där, den är 70 mil. If you put on a challenge for people, something's gonna be hard. People want to find what their limits are, they want to test themselves. I'm expecting those days of moving 16 hours, maybe even 20 hours sometime to reach the finish line. A lot of ultra events are stage races, so it's every day you do a distance. You meet, you rest, you restart the next morning. Here it's non-stop, so after the race starts, it's their decision when they have a break, how much sleep they get, as long as they finish within the deadline. Det känns också lite häftigt av att kunna som berätta en historia av varför de här kojorna byggdes och vad de har använts till för någonting. Och det gör det också att funktionärerna som är på plats kan ha igång en eld och komma som ändå in under tak och så. We will have checkpoints at varying distances. And at the checkpoints we have crew members that prepare a meal, who can also hand out hot water. Sometimes there's a possibility then to dry the clothing. Just recharge the batteries. Men de ingredienserna som behövs egentligen för att göra den här typen av upplevelse, för det är ju snarare det är egentligen det är ju en upplevelse mer än en tävling. Det är ju storslagen natur, minusgrader, snö, lite berg, lite älvar, lite sjöar, is, norrsken. Och det har vi ju här i hur mycket som helst. You know, in Europe, there are not that many places where you can go and do this. I think in 7 days I've seen Great Northern Lights 4 nights. We've had sunshine every day as well. I'm also told when we want to have the race in March, weather is quite stable, so a good chances of having the same kind of sunshine again. Jag tror att det kommer bli tillräckligt utmanande för att många ska tycka att det här är tillräckligt spännande. Samtidigt som jag också tror att vi kan göra det lagom utmanande för att nå en bred massa. Så lite snällare lopp kommer att bli här, men ändå en häftig upplevelse. We have seen everything that I was hoping to see. I think it's great. Kommer det här att bli ett tuffare lopp? Ja, vissa aspekter så kommer det faktiskt att bli det.